Nathalie Montever. Varsågod, en mick. Eller vill du hälla oss där? Nej, det känns tryggt så här tror jag. Hejsan allihopa, kul att se så många här. Nathalie heter jag och är en vanlig arbetare. Jobbar som sjuksköterska på Lunds universitetssjukhus. Och har stressat hit från mina kära patienter. Tänkte idag berätta lite för er hur det är att bo i ett passivhus. Och detta är då jag och jag bor tillsammans med min familj som består av min make och en sexåring. Och ni vet om att sexåringar älskar att bada. Eller min lilla sexåring gör det. Och det blir väldigt mycket bakning, mycket matlagning, extremt mycket dammsugning. Och då ska vi se här. Här kan jag stolt presentera min lilla villa som är på 134 kvadratmeter drygt och ser ut så. Planlösningen räcker alldeles väl för oss. Även de små stovrummen är ganska stora. Och jag kommer att visa lite bilder. Välkomna in till mig. Vi bor mitt ute på landet på Skånska slätten. Det blåser i princip horisontellt där vi bor på vintrarna. Ganska fuktigt. Där kommer man in i mitt lilla hus. Och som sagt, det står helt och hållet oskyddat. Inne i huset så ser ni en liten öppen spis. Den är faktiskt precis nyligen installerad i maj och den drivs på bioetanol. Så att den ska ändå generera 4 kWh, så vi väntar med spänning för att se hur mycket den hjälper oss att sänka våra låga kostnader. Här är lilla köket och bara lite inomhusbilder. Som ni ser så är det ganska ljust. Och vi har stora rum och det är fönster i alla rum och jätte ljust. Där finns ett öppningsbart fönster per rum. Och där noterar att fönstret är öppet. Det här är taget på sommaren. Väldigt djupa, fina fönsterkarmar som man kan kura ihop sig med en kopp te om man vill sitta och titta ut på den skånska slätten. Man tycker om det. Och det är stora rum. Och vi har 2 stycken altandörrar ut. Och det jag får höra ofta när folk får veta att jag bor i ett passivhus, det är det här standard. Är det inte väldigt mörkt? Det vill jag absolut inte påstå. Jo, men det där med fönstren, de kan man ju inte öppna. Hur får man stressa in nu när man ska någonstans? Nej, det behöver man inte göra. Men hur vädrar du då? Det är ju skönt att vädra på morgonen. Ja, jag vädrar. Jag öppnar fönstret. Och sen stänger jag fönstret igen. Inga konstigheter. Så funkar det. Men det roligaste är ändå, pannrummet, var har ni det? Var har ni gömt den? Det är ju så stort. Nej, den står i min tvättstuga, min lilla panna. Det är inget konstigt med den. Jaha, och vilken utbildning har du gått för att lära dig att driva den då? Ingen. Nej, jag har lärt mig. Allt eftersom så avancerat är det inte. Den enorma pannan. Det är 30 skåp som är bredvid den. Och så ser ni en liten strykbräda som skjuter där. Det är mitt stora pannrum. Och här är då mitt finger. Och min lilla styrenhet. Den tycker jag om. Vi har blivit väldigt bra vänner. Min styrenhet har fått ett namn. Han heter Sture. Sture hjälper mig med mitt fantastiska inomhusklimat. Jag kan ställa in vilken temperatur jag önskar ha i huset. Och i mitt hus så kan jag även få hjälp att kyla lite grann på sommaren om så skulle vara.
Vi flyttade, som jag sa, in för ett år sedan. Och 2 veckor efter att vi hade flyttat in så kom en sån här jättevärmebölja. Och det var extremt varmt även på nätterna. Utomhustemperaturen var 26 grader på natten. Och vi hade 24 grader inomhus då. Inte mer. Och då hade vi fortfarande inte fått någon solskydd. Vi har såna här så kallas duetter. Det är någonting man drar för så där snyggt som ser ut som en rullgardin i princip. Och det är allt. Vi har ingenting utanför. Någon form av markiser eller något sådant. Och ändå så låg vi på behagliga 24 grader. Och denna sommaren så har vi inte gått över 23 grader inomhus. Och vi har då fönster öppna också. Igår tog jag denna bilden. Och vi har bott i huset sedan 2012-07-11. 4207 kilowattimmar. På årsdagen låg vi på 3600 kilowattimmar. Jag tänkte berätta en annan liten sak som jag tyckte var så fascinerande. Förra vintern så var det jättekallt. Och när jag kom hem från jobbet den eftermiddagen när det fortfarande var ljust för en gångs skull, så tyckte jag, gud vad det blänker. Och hela mitt hus var täckt med rimfrost. Och man såg verkligen alltså, nästan snöflig, eller som snöflingor på hela huset. Och taket, det var också vitt och fint. Och då jämför man med andra hus i området där jag bor, som är ofta tillbyggda och omgjorda sommarstugor. Där man ser stora, mörka, svarta fläckar där snön har töat. Inte på mitt hus inte. Vad är då nackdelen, tänker ni? För nu har jag bara stått och pratat massa positivt om mitt hus. Det är lite miss som jag själv har gjort faktiskt. Jag har kolfilterfläkt. För att inte tappa massa energi så har man ju det i ett passivhus. Och min kolfilterfläkt monterades lite för högt för att jag tyckte att det var snyggt att det såg ut sådär. Så att det blev lite osigt när jag steker en rejäl middag när vi har gäster. Men vad gör jag då? Jo, jag vädrar! Så det funkar. Annars så har jag faktiskt inte noterat någonting som jag skulle vilja göra annorlunda. Och nu hoppas jag att ni bombarderar mig med frågor. För det är säkert något jag har glömt att ta upp. Någon som har några trevliga frågor till Nathalie om hur det är att bo i ett passivhus. Det är ju ändå trots allt detta vi är här för. Nu har ni ju världens största möjlighet och chans att inte bara göra detta i teorin utan också i praktiken. Titta här, lyftande arm, hand. Varsågod. Jo, jag undrar, var sitter styren någonstans? På vilken vägg? Den sitter i hallen, nära pannan. Nu ska vi se här. Går vi tillbaka till planritningen. Så, ser man pilen där? Ja. Där! Eller lite. Förlåt. Så där sitter styrenheten. Den ska sitta centralt i huset därför att det är också naturligtvis den som mäter temperaturen inom huset. Yes! Okej, jag ska sluta tjata snart. Jag har väl förstått att du ställer det frågor. Jag har lite tendens till det. Hur får ni in den i huset? Till den nya spisen? Ja. Bioetanol häller man ju i en sån där liten fin behållare, sådär snyggt och prydligt, som finns i alla storlekar och modeller. Och det är en flytande vätska som man tenderar att avdunsta om man inte använder den. Och sen så tänder man fyr på den. Ja, okej. Det var alldeles. Det är alltså ingen uppkopplad utan det är en sån man bränner gelé. Ja, typ. Fast inte gelé för gelé. Det är liksom inte sådär jättebra när man har barn, har vi fått höra. Här har vi lite fler frågor. Jo, jag skulle fråga dig
byggde ni detta huset eller var det byggt? Men hur tänkte du när du skulle gå in och ha ett passivt hus? Var det en gammal dröm ni hade eller var det ett miljötänk eller var det att det här är jätteroligt att slippa betala era räkningar? Jo, alltså det var faktiskt lite lustigt för vi byggde ett nytt hus 2007. Och det skulle vara så ekonomiskt. Och vi fick höra från mina föräldrar att det där som de säger 22 000 kilowattimmar per år var beräknat att vi skulle förbruka. Så sa mina föräldrar, det där stämmer inte. När vi hade hus så låg vi på 50 000 kilowattimmar och det funkar inte. Och vi flyttade in och hamnade på 25 000 kilowattimmar. Det tyckte alla var skapligt. Och sen så är man ju lite sådär inredningsintresserad. Så vissa personer sitter och bläddrar i inredningstidningar lite då och då. Och då fick jag se ett passivhus som var byggt i Stockholm. Och de skröt om sina väldigt, väldigt låga driftskostnader. Och började prata om att detta borde vara någonting för framtiden. Och tänk om man då minskar kostnader från 50 000 kWh tills att man hamnar på 7 till 10 000 kWh om året. Hur mycket hade inte det gjort för miljön? Hur mycket hade det inte gjort för landet överhuvudtaget? Och så börjar man fundera. Och så tänker man sig, ja men okej. Kan man bygga någonting som är funktionellt och som man tycker är snyggt och som man kan tänka sig att leva i och komma ner i driftskostnad? Fantastiskt! Det ska vi göra. Och då googlade jag i Skåne på passivhus och fick då upp Emrahus. Som var det enda som jag fick upp just då och kontaktade dem och på den ledde ner den. En följdfråga blir då, för det här är ju kul att höra. Du hade min tänkt innan, du hade en tanke, det var inte bara att du springer och köper. Men du hade en rad punkter här där du tyckte att vi andra vanliga människor har en massa fördomar. Men känner du det liksom att det här är jättekul? Får folk respons på att säga det här skulle jag också vilja ha och så vidare? Och uppfattar du så positivt en av dina vänner? Oh ja. Jag har en sexåring som jag sa och grannflickan, hon är 11. Det är inte så roligt för en 11-åring egentligen att leka med en sexåring, men i somras så hade vi den här 11-åringen hos oss hela tiden och hon satt och ritade med min dotter och de byggde Lego och de hade sig och till slut så frågade jag henne, men tycker du inte detta är lite tradigt att sitta här med en sexåring? Alltså vi har det ju väldigt mycket svalare vad vi har det hemma, jag kan inte andas där inne. Så att på den leden är det och häromdagen så var det en pappa som hämtade sin dotter som hade följt med min dotter hem och de kom in och så sa han, men herregud, här är ju varmt. Ja, det ska det ju vara inomhus. Då bodde de i en renoverad sommarstuga och de hade 17 grader jämfört med mina 22 grader, så det är klart att det uppfattades som varmt. Och sen är det så också att även om man har det lite svalare i ett passivhus så upplever jag i alla fall att det uppfattas som lite varmare. För det är ingenting som drar och är kyligt ner vid fötterna utan det är liksom 22 grader från topp till tå. Tack så mycket. En fråga till hade vi här nere. Den har du svarat på, det var ju fantastiskt bra, är vi effektiva? Oh. Alla fördomar. Någon som har fler fördomar här? Jag har ju hört rätt så många fördomar med tiden. Ingen som har någon? Alla här vet precis hur det är med ett passivt hus. Det är fantastiskt. Vad kostar det huset? Ja, vad kostar det huset? Ja, nu är det ju så här. Totalt. Om man räknar bort tomten så var vi tvungna att ändra på grund av kommunens riktlinjer. Då fick vi ändra... Taklutningen fick vi ändra. Så det blev lite extra kostnad. Och sen så, jag gick lite bananas när man skulle välja tillval. Men vi hamnade på 3,2 miljoner tutti. Alltså utan exklusiv tomt. Det pratar vi inte om. Men just med markarbete och nyckelklart hus.
Ytterligare några frågor till... Vi pratade lite grann om det här med inomhusklimatet. Du sa ju det specifikt. Jag var ju lite kaxig innan, du har inte hört från att du varit här. Men just det här jag pratade om att vi hade visning på det här huset i somras skulle vara många människor inne samtidigt och att det fortfarande var så pass frisk luft. För nu pratar du väldigt mycket om att vädra, men jag var ju väldigt stolt med att tala om att man behöver inte vädra så mycket därför att det är väldigt, väldigt, väldigt frisk luft. Har du fått några kommentarer på det från andra människor som är där, förutom nu grannen som häckar på scenen på sommaren? Nej, inte så, men jag har ju själv noterat. Jag är astmatiker och jag är jätteallergisk mot björkpollen. Och det första året, detta året, som jag inte har behövt medicinera. Faktiskt. Sen vet jag inte om det har någonting med att det var mindre björkpollen eller så, men det har jag noterat. Det var alldeles säkert huset, det måste det ha varit. Ja, det är huset. Ja, oh ja. Och du har varit noga med att byta ditt filter i FDX-en. Absolut. Jag rensar det ofta. Mm. När lampan indikerar. Mycket bra. Jättefint! Stort tack Nathalie, om det inte är någon som har några fler frågor. Så tackar vi Nathalie för hennes medverkan här på Inkuberöret.